Såg vi och hörde vi 3 minuter. Oj, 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 nu lugnar vi ner oss här. Tröstason och Slättsjö. Men ja, jag tror att ja, det kommer delas ut kort. Det är rött kort. Är det rött kort på Tröstason? Kommer över mot Löper som drar på. Och så skottet sen som räddas. 2 gånger om. Löper sen. Oh, vilka räddningar ifrån Rönning. Bollen mot Ceylan. Då är Nilsson Sävqvist helt snett ute. Och tvingas stoppa den bollen med handen utanför straffområdet. Och då kommer Nilsson Sävqvist att bli utvisad. Han kommer helt fel till den situationen. 10 man, och det är just Radetinac som får kliva in mellan stolparna. Ja, tungt såklart för Malcolm Nilsson Sävqvist som gör sin första tävlingsmatch för Djurgården och blir utvisad i den 78:e minuten. Bergvall med fint driv. Kommer långt Bergvall. Hur långt ska Bergvall komma? Bergvall! Titta på Lukas Bergvall! ...4-0 Djurgården. Och ett drömmål av supertalangen som gör det helt på egen hand. Vad är det för mål? Den där sista lilla finten. Möjlighet. Hult. Hult spelar in i straffområdet och då är det kvitterat. Det är Elfsborg som direkt hämtar bollen i målet. Behövs ett mål till. Hult med framspelningen. Edlund med målet. Jebaras inlägg är bra och det är mål igen! Lyckominuter för Elfsborg, lyckominuter för Simon Hedlund. Den gången är det Jebara som slår inlägget. Jakobsson hamnar på mellanhand. Han bröstar in den där Hedlund. Oj, en riktigt riskabel boll. Och här är det 1-0 för Halmstad. Naim Mohamed. Och det är Wilhelm Nilsson som skickar en boll rätt i bröstet på Naim Mohamed. Ser till att det är 1-1 på Bravida. Efter en... Får en liten felträff på den där bollen. Oj, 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 oj. Det där råkar han nog ut på. Riktigt onödigt av Yusuf. Som helt klart ska ha det där röda kortet. Oj, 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 titta på Martin Olsson. Vad håller Martin Olsson på med? Och nu är det otroligt grötigt här. Martin Olsson är nästa man som åker ut. Vi tittar här. Det börjar. Vi är i den ordinarie sista minuten av den av matchen. Nu kommer det bli tilläggstid förstås. Och så en ny räddning med returen. Han missar! Vad hände? Längre fram än IFK Göteborg är hittills. Oj, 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 oj! Oj, oj, oj! Han är en av de värre tavlorna. Jag vill glömma och det är per omgående. Isamovic som får målet. Ja, 70 meter Isamovic. Det är klart att han är nöjd med det, men Dahlberg... sparkar rakt i luften där, missar bollen och sen rinner den in i målen.